Fan, klockan är 2 minuter över elit. Nej. Jo. Shit. Fan vad nice. Fan schysst vänt det här. Ännet alltså. Ja. Inga slottslediga, tyvärr grabbar. Vad ska du ha? Fan en fet flagga med den här dieseldurfa! De är slut! Men vi har... Oh. Fan, sådana som nu ska ni börja det. Nej, jag måste skoja. Ah, 2 minivallar då! 10 sekunder spy time! Nej, fan! Bara en kniv! Här är inte vi bara med kniv! Hallå, jag tar en chili con carne. Vad ska du ha att dricka? Vi har Pepsi Hux, Coca Cola, Cola Light, 7-Up. Ja, en nipp med dipp, en mackfisker och en cola i. Ska du ha krypppotatis eller powerstrips? Jag tar powerstrips. Ska du äta här eller på fragbag? Fan bra det var på TV då. HLTV! Ja! Och det är repris, jag tror det. Jag tror det man räcka. Fast det får nog räcka. Vad ska du ha? Jag ska ha Happy Heat Dong. Hyperglides! Hjälp, hittar ni inte vägen till B? Men jag kan ju inte den här mappen! Nej, men det är lugnt. Alltså, jag kan hjälpa med den här. Den är så lätt. Nu har jag spånat i burken på scenen i mitten och sen på trappan där vi avspånsbyggningen ser spånen i mitten bakom gröna spår i porten och väntar vidare spelar. Det var inte så svårt. Nej, men gud, vad snälla vill du ha? Du, jag tar det här, ja. Det var precis att jag